slutade med en fjärde plats för dig i judon här på Paralympics Rio. Vad känner du kring det spontant? Det är jobbigt. Jag ville ta medalj. Jag ville det väldigt mycket och jag får säga att jag var nära. Jag hade bra form och ja, våra analyser på motståndet stämde och planerna följdes liksom och jag gjorde allt jag skulle göra och det kunde ha gått men det gjorde det inte. Så det är tungt. Det var ju väldigt känslosamt efteråt. Ja. Nu, något halvt dygn senare, är det samma känslor eller hur går tankarna? Ja, alltså jag gråter ju inte längre men ja, klart det är jättejobbigt fortfarande. Det går inte över så fort. Nej. Hur känner du Michaela som lever väldigt mycket med Nicolina kring den här fjärdeplatsen? Ja, det är klart att det är tungt också. Men samtidigt så har jag ju sett hennes utveckling och sett att hon har tagit åt sig av att vi pratat om. Och ja, analysen har varit jättebra och hon har verkligen gjort allt hon kunnat. Ja, vi har gjort allt vi kunnat. Så känns det bra. Kring dina insatser, du gick två matcher under gårdagen, det blev två förluster, men hur tänker du kring vad du levererade på mattan? Liksom? Jag levererade jättebra. Jag gjorde bättre ifrån mig än vad ska man säga, de två som jag egentligen jämförde mig med, då, Kina och Japan. Jag gjorde bättre matcher än vad de gjorde. Presterade väldigt bra. Skulle säga att jag är den bästa B1-tjejen som har kört hittills. Och tror att jag kommer vara på hela Paralympic. Och alltså jag är jättenöjd med vad jag gjorde, men klart jag hade velat ha medalj, det vill jag. Hur stor är liksom längtan efter den här Paralympics-medaljen för dig? Den är väldigt stor. Ja. Nu är det väldigt tidigt inpå, men i och med att den längtan är så stor, kan det fortfarande finnas en drivkraft att satsa mot Tokyo då för dig? Kanske, men jag får se lite. Det är så tätt inpå nu, jag har inte hunnit tänka ordentligt och så, men visst, rent fysiskt och judomässigt sett så börjar jag pika i Tokyo. Så man kan ju tycka att det är synd om jag lägger ner nu eftersom att ja, jag bör vara som bäst i Tokyo. Men just nu är det rätt tungt med motivation och allt sånt där. Och det handlar ju om väldigt mycket mer än att bara göra, utan det krävs så sjukt mycket. En rätt stor snackis kring dig och din judo har ju varit det här att det är väldigt många scener i din klass. Mm. Hur tänker du kring det? Det är jättetufft. Alltså de tar ifrån oss synskador och jag förstår ärligt talat inte hur de kan med och göra det. För de tar våra medaljer och de går in på våran tävling liksom, eller våran synskadejud och tar den ifrån oss. Jag fattar inte vad de har här att göra, men det är väl lättare att ta medalj här än på OS. Så. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är sjukt fult. Jag fattar inte hur de kan med. Från de tävlande menar du? Ja. Vad hade du velat se att man gjorde för förändringar, alltså rent organisatoriskt? Var hårdare med klassificeringar, göra en seriös, ordentlig klassificering. Att klassarna fattar att det finns folk som vill fuska. Och ärligt talat tror jag att det enda riktigt rätta är att ha en klass för bara beter, en klass för bara blinda. För då får man bort i alla fall de som ser fullt. Är det så du upplever det som rent fusk? Ja. Det är det. Är du ensam om det eller är det liksom ett rådande konsensus? Ja, det är det. Absolut, det är jättestort. Det är många som är väldigt upprörda över detta. Och, jag skulle säga att Ryssland är ju väldigt drivande i detta. Nu är det inte de här, men de jobbar väldigt aktivt mot det här. Då. Och, många länder är väldigt upprörda. Och man kan säga att de länder som är mest upprörda är ju de som har de som ser sämst. Vad känner du att du får för stöttning kring det här från svensk håll? Det är många där hemma liksom som hör av sig och tycker att det är att jag gör en bra insats och att jag försöker och alltså stötta mig så och tycker att det är orättvist och sådär, men jag vill gärna att det händer något också. Michaela, vad är din åsikt i den här frågan kring att Nicolina tvingas tävla med eller mot och med scen? Det är jättedåligt. Att man inte kan göra mer åt det. Att man inte gör mer åt det. Kan man inte. Men jag har ju sett utvecklingen i det också. Jag har varit med i några år nu. Och jag har aldrig sett så många välseende på en synskadetävling någonsin som här. Och det är ju här alla synskador ska vara. Och det är
störande när man ser att flera av motståndarna går runt själva i matsalen, hämtar mat själva och klarar sig helt utan ledsagning. Titta på TV från jättelångt avstånd. Ja, för, alltså flera meters avstånd, medan de som ser så mycket som man får se egentligen, de står jättenära och kollar på TV. Då fattar man att det är någonting som är fel. Så att det är en stor drift att Nicolina bara tagit sig hit och som enda veta, alltså helt blinda i sin klass. Kan du känna en, vad ska man säga, nöjdhet eller stolthet kring det, att du ändå placerade bäst bland de icke-seende? Absolut, absolut, det gör jag. Jag är jättestolt över det och det är det jag hoppas ska visa för alla möjliga då, att man kan bli bra på judo även om man ser dåligt och att det är värt att satsa på oss. Man kan få riktigt bra judo även om man satsar på oss som ser sämst. Och att det är det jag hoppas. Jag hoppas att många liksom där hemma ser också att judo funkar bra och man kan bli duktig. Det är värt att börja träna judo. Ja, alltså det är en jättekul idrott och det är bara den här jättedumma grejen som är just nu. Men jag hoppas att vi får ordning på det snart. För vi har många blinda barn hemma som tränar i Sverige, som tränar judo. Judo nu är verkligen den idrotten som växer jättefort bland blinda barn i Sverige. Och jag hoppas att de ska få en ärlig chans när det är dags för dem att tävla internationellt. Ja, du jobbar ju ganska hårt med det där, du är involverad i rekrytering inom parasporten och i synnerhet då till judon. Ja. Varför tycker du att man ska börja med paraidrott? För att det är bra på alla sätt. Dels det här sociala, man träffar kompisar och man får en chans att röra på sig. Skolan funkar oftast inte, idrotten, raster är jättesvårt. Men idrotten så får man det stämma samtidigt som man får träffa kompisar. Och judon är så bra för då tränar du med seende där du bor. Mm. Det är inte så att bara för du är den enda synskadade så kan du inte träna, utan du håller ändå på med de seende som bor nära dig. Och då får man kompisar plus att man får det här roliga med idrotten och ja, motionen. Och judon är så bra för att man får balans och koordination och styrka och kondition. Allt på en gång. Och även jättemycket teknik och man får tänka till och sådär. Det är en väldigt utmanande och väldigt kul sport. Många positiva bitar. Ja, låter verkligen. Uh-huh. Ni två har ju hängt samman nu i 5 år får vi det till. Vad kan ni berätta om liksom, förhållandet er emellan? Och vi börjar med dig, Nicolin. Ja, vad ska man säga? Nej, men vi tränar ihop. Michaela satsar ju på sin judo och jag satsar på min judo och så jobbar vi ihop. Och ja, försöker hjälpa varann helt enkelt med det som går. Vad säger du, Michaela? Ja, det är kul att jag har henne, att hon har mig, att vi har varandra. Att vi kan jobba tillsammans så mycket som vi gör. Ja. Att vi tillsammans kan satsa. Det är jättenyttigt för oss båda och det är jättekul att göra sådana resor tillsammans. Ja. Vi funkar bra också som personer. Så precis. Det känns bra. Man måste bli rätt tajt av att liksom, alltså, vara en del av varandras vardagsliv men även det sportsliga. Man måste bygga upp en ganska liksom, stark vänskap. Ja, det blir ju så. Man lär ju känna varandra på riktigt liksom. Så är det verkligen. Och det blir lite som familjegrej. Klart man kan bli trött på varandra, men det blir båda två och då är det okej liksom. Vi kan komma över det. Om vi ser bort lite från det sportliga, hur har upplevelsen varit här på Paralympics i Rio för dig, Nicolin? Men jag tycker det har varit bra. Jag trivs här i Rio. Allting har känts väldigt mycket bättre än i London. Jag har mått bättre. Jag har känt att mina förberedelser har varit bra. Jag har gjort allt jag ska göra. Jag trivs. Det känns bra liksom. Ja. Tack så mycket. Jag känner att vi har hyfsat här, va? Är det något du vill tillägga? Sådär? Jag vill höra lite det här om publiken igår. Vi kan ta det. Det var ju ett himla tryck igår på arenan när du tävlade. Ja. Vad kan du berätta kring, hur upplevde du publiktrycket? Det var jättehäftigt. Jag brukar tycka att det är lite obehagligt med mycket publik. Men igår så kände jag att det var verkligen bara kul. Och just att alla hejade på mig. Det var typ ingen som hejade på mina motståndare. Det var jättehäftigt. Bara när man står där och ska gå in och alla ropar Nico, Nico, Nico. Det var jättehäftigt. Och
Ja, verkligen. Alla ropar mitt namn och heja Sverige. Och liksom, jag förstår inte alla de här 5000 i princip. Hon kanske hade 10 på sin sida eller något. Men det var så galet häftigt. Jag har aldrig varit med om något sånt. Det är jag jätteglad för. Det. Till och med när jag förlorade så fortsatte de att liksom heja på mig. Och det var häftigt. Det var jättehäftigt. Vad ger det för känsla? Blir man nervös eller taggad eller hur? Glad. Alltså, jag blev glad och jag kände att de var med mig liksom. Och det, jag trodde nog att jag skulle bli mer nervös av något sånt där, men det kändes sjukt bra. Härligt. Ja. It's a wrap, eller?